Anton, nu har det gått några minuter, du har fått fira lite ordentligt. Vad händer i kroppen just nu, hur känns det? Det är mycket känslor såklart. Det har varit en lång säsong och väldigt rolig, men tuff såklart, och vi är väldigt glada att det slutar så här. Det var många som hade väldigt mycket förväntningar såklart på er. Ni hade höga förväntningar på er själva. Hur har det varit att hantera dem? Har ni liksom känt av de förväntningarna under säsongen? Ja, inte så mycket personligen om jag ska vara ärlig. Vi har haft väldigt roligt under tiden vi har spelat hockey och umgås med varandra på sidan av isen. Så att, det här har varit en kanongrupp och vi har haft väldigt roligt. Så att, precis ett sånt här år som man behövde. Vad tar du med dig från den här gruppen? Vad kommer du att minnas? Men hur fruktansvärt roligt vi har haft. Vi har bråkat, vi har tävlat, vi har skrattat. Det känns som att jag har 25 bröder här. Allt ifrån de som inte har spelat så mycket har liksom gett energi och krigat på träningar och kommit till rinken glada, till de som kanske spelar mest, har slängt ut hjärtat på isen, och man behöver alla, och jag är oerhört tacksam för allihopa som har varit i det här laget och dragit sitt strå till stacken. Och Gävle som stad, berätta lite om hur det varit. De har ju slutit upp bakom er verkligen. Var vi än har åkt någonstans i år, om det har varit Nybro, Björklöven eller här på Hovet, så har vi haft så sjukt mycket brynäsare, och det har varit helt galet. Även där hemma såklart, och man blir väldigt glad och tacksam. Från den dagen vi åkte ut så känns det som att alla slöt upp och vad ska jag säga, drog sitt strå till stacken, från privatpersoner till företag, till fans, till alla var där, och så även vi spelare. Och du, ikväll ni tar buss tillbaka nu, vet du hur firandet ser ut de här kommande dagarna? Nej, jag har inte varit något delaktig i något partyplanerande, utan jag har hållit en väldigt låg profil. Tack och stort grattis. Tack.